Alltså det som är forskelligt hos Martinus sammanlignet med alla andra åndliga beviser, det är ju att vi skifter icke kun mellan inkarnationen. Alltså vi behåller det kun som vi är. Men att självfölj så sker det skifte, men det är på... Det är mer... Vi ska kika på den här symbolen först, för det är... Här kan man se att de sexuella poler, alla levande väsen har två sexuella poler. Vi har en feminin pol och vi har en maskulin pol. Männen har också en feminin pol och kvinnorna har en maskulin pol. Men här hvor vi befinner oss är den mer eller mindre latent, men den har begynt att bevega sig. Så man kan säga att den ordinära pol, alltså mannens maskulina pol och kvinnans feminina pol, den står för vår biologi. Alltså allt som har med sömn, dryck, paringssexualitet, avle barn, familj, äktenskap, allt det instinktiva som dyren också har. Men så har vi en annan sida, och det är den mentala sidan med födelser, intelligens, analytisk ämne som gör att vi alla är redan på väg att bli något annat än dyr. Men vi ständigt befinner oss i dyreriet. Och så är ju det att i dyreriet där upplever vi helheten när vi förenas med det motsatta kund. Så är det en sammansmältning var man upplever det som är tappt. Det vill säga den motsatta polen är latent, mer eller mindre. Den är degenererad. Men det är den som står för alla intressen utanför äktenskap. Och den står också för en annan form för sexualitet som också främst. Men så säger han att när den manliga, alltså mannens manliga pol och kvinnans feminina pol är dominant, så sätter den sin prägel också på det sexuella. Och så upplever vi alltså i paringsakten en förening, att man upplever en helhet, för det är den tappte polen, den som är latent, får man genom det andra väsen av motsatt kund. Så ser vi här i dyreriet, alltså den gröna farven symboliserar det manliga och den gula farven symboliserar det kvinnliga. Och så ser vi att kvinnorna har alltså en maskulin pol, men den är lille i förhållande till den ordinära pol. Och mannen har en maskulin pol och en lille feminin pol. Och det är den maskulina som dominerar. Och samman så upplever det liksom den form för möte med godomen i paringsakten. Och det är ju den som gör det möjligt att det föds barn. Och så blir reinkarnationen möjlig, så blir utvecklingen möjlig. Så det är ju en nödvändig föranstaltning. Och vi ser också att det här som tyngdenergin dominerar. Men så efter honom så ser man... Här är en man, alltså det är den gröna farven som dominerar, och så är den kvinnliga polen latent. Men den är ved och växer till den blir jämnbördig, det är när vi får kosmisk bevissthet, så blir vi dubbelpolig. Och så ser man här en kvinna som har den maskulina pol latent, och den växer intill det, bägge poler blir jämnbördiga, så blir hon också dubbelpolig, så är hon inte mer en kvinna. Hon är ett annat väsen och mannen är ett annat väsen. I det riktiga mänskeriet med den gode faren så existerar inte man och kvinna. Man och kvinna existerar kun i dyreriet, han och hon. I hela kretslövet. Och så ser vi att i den gudomliga världen så kulminerar dubbelpoliteten, så är man suverän i sig själv. Alltså man behöver inte ett motsatt kund för att kompensera för det man själv inte är. Men det betyder inte att sexualiteten försvinner. Tvärt emot. Och det är också det, en av de punkter som är svårt. Jag kommer till det.
Vi ser här också att det här att vi spaltade i Tokun, det är mörkrets kosmiska teknik. Här kulminerar också mörkret. Vi ser att lyset kulminerar där vår dubbelpoletheten finns. Och så ser vi ett kretslopp, vi är dubbelpolade hela vägen genom hela kretsloppet. Intill dess vi kommer in i ett nytt kretslopp, ett nytt dyreri. Och då blir det väsen som var en gång män. Det blir kvinnor. För så är det den andra polen som blir latent. Den maskulina polen. Och så ser vi här att de som var kvinnor i nästa utvecklingsspirals dyreri blir män. För så är det den feminina polen som blir latent. Det betyder alltså att det är en trinvis utveckling av den motsatta polen. Och så kan man inte plötsligt gifta kund mellan inkarnationerna. För det här är alltså tusendevis av år ännu. Och man behåller alltså sitt ordinära kund. Men så blir man mer och mer dubbelpolt. Alltså den motsatta polen får mer och mer inflytelse. Så man kan säga det att spaltningen i Tokun, det är den kosmiska teknik för att framkalla all världens mörker, lidelse, allt samma för det spisande av kunskapens träd, för det att vi ska bli allkärliga. Och det blir man kun genom lidelseerfaringen, så att man förstår forskellen mellan gott och ont, sant och falsk, rätt och fel. Så vi förstår att det har sin bestämda funktion, och så har vi den kosmiska funktion för att framkalla lyset, allkärligheten och säligheten. Det är alltså dubbelpoletheten. Och den växer samtidigt med att den motsatta polen växer. Så förenas de bägge poler och så blir vi dubbelpoler. Så det första är att ett värt av de här polerna, det har sitt kretslöv. Och det är alltså en förvandling som sträcker sig över två spiralkvistlöv. Man kan inte skifta kund. Sen är ju det att människor, det är ju i och för sig positivt inställda på det att vi är man och kvinna och att man kan förälska sig, att man kan avla barn och så vidare. Men om man är ordentligt intresserad så har man samtidigt några idealer som man har fått måske från östern och från att det betyder också att sexualiteten försvinner. Men det är en av de största missförståelser i följande Martinus. Sexualiteten försvinner alls icke. Den växer, blir starkare. Man får älskelseämnen. Det genererar. Välkommen, och fast in. Den står där. Det är alltså den äktenskapliga ämnen som degenererar och försvinner, men inte sexualiteten. Vad sker så? Ja, här är en av de punkter som det är många missförståelser omkring och feiltolkning med det. Man tror att när vi utvecklas ordentligt så försvinner sexualiteten, men det är en fundamental kraft i hela spiralkretslöven. Det är livets fundamentala kraft, för hela vår livsupplevelse är baserad på sexualiteten, på de bägge pol. Alltså vi har en avgivande pol och en mottagande pol. Men det är klart att det får andra karaktär på den måden att det drar sig inte längre om paringssexualitet. Det drar sig inte längre om man och kvinna. Så vi har en sexualitet som är ett arv från dyreriet och från tidigare tillbärelsesplaner. Och det är man och kvinnas sexualitet. Och så kommer det en ny sexualitet, för det alltså åsägen till mörkret med spaltningen tog kund, det är att de väsenden av ens eget kund, de är rivaler. De medbejlar till det motsatta kund. Och så menar Martinus att denna, det är att man tillträckes väsen av motsatt kund. Och man följer liksom att de andra är i vägen. Det ska gå helst väck. Alltså det är klart att nu har vi vänner av bägge kön, för vi har kommit lite längre i utvecklingen.
Men i dyrriket ser man att det är en kamp på liv och död. När det är, vad heter det på danska, bronsperiod. Alltså, ser man? Ja. Ja. Ja, det är en kamp på liv och död. För det man kan inte liv sitt eget kun. Och det är denna, det är tillräckningen till motsatt kun och antipatin mot ett eget kun. Som är åsägen till allt mörker. Alltså det är som en rod till ett trä med grenar. Och så säger Martinus att det här, att vi tog kun, det är åsägen, den yttersta konsekvens av atombomber och krig och allt. Det är alltså mörker struktur att vi är man och kvinna. Nu ska jag märka vad kvinna är, det kan vi inte för. Och det vill ändra sig. Helt naturlig. Och är man man och kvinna så ska man bli vän. Men så växer den motsatta polen och den ska plajas. Men den motsatta polen gör att vi blir mindre antipatiska till vår egen kund. Och till sist så sker en mättelse. Alltså man vill inte längre bo i den teknik som går ord på. Som är mörkets teknik. Det är måske svårt för många att förstå, men vi kommer till en punkt och vi inte mer har lyst att avnöver. Alltså, den första period som Martinus beskriver, det är ju det ofullkomna äktenskapets zon. Och så nästa period är ofruktbarhetens zon. Kan man säga så? Ja. Det betyder att man har inte lust längre att bilda familj. Hur kan det vara? Ja, det kommer ju inte samtidigt för alla människor. För vi befinner oss på olika utvecklingstrin i förhållande till den här polutvecklingen. Men istället för, vad gör man så? Ja, det blir ju lite problem för det att sexualiteten växer. Men man är inte parat till att bilda familj. Och avled barn. Och vad gör man så? Ja, till att begynna med så kan ju det bli många fria förhållanden, men det kan också bli kloden i det. Alltså det kan bli många problem för förälskelsekrafterna, det finns ju där hela tiden. Men så samtidigt så följer man mer och mer sympati för sitt eget kunskapsväsen. Och det var också alltså en ny ämne att kunna älska sitt eget kunskapsväsen. Och det är ju det att till sist förträcker man sitt icon också sexuellt, för det är det nya. Det är det som dubbelpoliteten visar sig sexuellt i form av homosexualitet. Nu kommer homosexualiteten för tidligt i utvecklingen, så blir den avspåret. Och det beskriver Martinus i Livets bok 5, att det finns en grupp människor som är överdrivet feminina män och överdrivet maskulina kvinnor. Men han nämner inte en gång ordet homosexualitet. Nej. Det står inte ordet homosexualitet. Men det är ju en form för man tänker på, alltså heterosexuella människor har en fördom om att det är att det är alltid avspåret. Men det är det inte. För det homosexuella i det är i många tillfällen det är inte fullkomna människor, det är liksom alla andra. De förälskar sig och de någon gång så vill de gifta sig och ha barn. Men det är alltså för det är en förvirring, det är kloder i hela polutvecklingen. Men det är ju inte avspåret för den skull. Avspåret det är var man inte har balans mellan polerna så att man mister sin ordinär pol. Mannen är inte längre man, alltså han, det blir en mycket stor förvirring. Men den fullkomna homosexualiteten, den har ingen något som helst att göra med förälskelse. Den har inte med äktenskap eller man ska gifta sig eller man ska ha barn och familj. Den har sin egen natur och den var också en ämne, en lyst till att älska alla dem som har varit dödsfiender. Man har lyst att älska det. Och det här motståndet, alltså en man har normalt en viss motstånd fysiskt mot sitt eget kön. Det ligger liksom instinktivt och kvinnan
Kvinnan har måske lidt mindre, for det er noget med at kvinder, de har det ikke lige så stort modstand som mænden fysisk, men alligevel en feminin kvinde har jo ikke lyst at komme sammen seksuelt. Men så, om hun er feminin, så vil hun ikke ha seksuelt samkvem med sitt eget kun. Men det der forandres med tiden. Og dobbeltpolitheten viser sig seksuelt, altså at man begynder at tiltrække sitt eget kunstvæsen. Og man oplever at det her er noget nytt. Det har ikke længere med mørkets teknik at gøre. Altså man vil væk fra det spaltningen i tokun som var årsaget til alt mørket. Og man har lyst at elske den som man har slett ihjel, som man har dræbt i krig, som man har kæmpet mot. Og helst skal jo denne udviklingen gå fredeligt og roligt. Men det er jo liksom kvinnan, altså når man føder barn, så kvinnan har 9 månader i moderlivet innan barnet blir født. Men det kan godt ske at et barn kan fødes efter 8 månader. Og så det kan også gå ut over tiden, så det trækker ut over tiden. Så det er klart at om et barn fødes efter 8 månader, så i almindelighet så går det godt. Og på samme måde kan man bli homosexuell, altså man blir bevisst i sin motsatte pol lidt tidligere. Og det er altså de homosexuelle som vi ser i det. Det er lidt for tidigt, men det er ikke avspåret. Altså avspåret er det kun når mannen er mer feminin än man och kvinnan är mer maskulin än. Men altså då, så synes det ju mye tydligt. Det er ikke det at man har lidt træk og det modsatte, det er ikke det jeg mener. Men normalt set så følger man omvendningen som man er stadigvæk maskulin, og kvinnan er stadigvæk feminin, men man begynder at få venner og sitt eget kun, og det kan være varme sympatier, men det er ikke seksuelt endnu, det er platonsk som man synes. Alltså det är en mental fällskap. Men efter honom så har man inte mer lust att vara med det motsatta kund. För man vill inte ha längre det här med man och kvinna. Och så är det att det nya är att man kommer samman med sin egen kund. Och så är spörsmålet, ja, men hvordan kan det vara att vi ska bli vid med det här fysiska sexualitet? Ja, alltså på det åndliga plan så har vi ikke det elemer som vi har nu. Og vi skal ikke avle børn, så har vi ikke kunstorgan. Altså med materialisationen på det åndelige plan, så udvikler vi elemer som er tilpasset til dobbeltpolitet tilstand. Men i en overgang, elemet släpper bagefter i udviklingen. Elemet kan ikke udvikles så hårdt som mentaliteten udvikles. Derfor har vi stadigvæk patidyrs elemer. Man ser at vi har stadigvæk det træk som dyren har. Mere eller mindre, men det udvikler sig, det forandres lidt. Men det kan ikke forandres på alvor, før vi begynder at komme ind i det rigtige menneskelivet og materialisere os. Og det er efter kosmisk bevidsthed. Og det har vi ikke opnet endnu. Martinus fortæller jo at det var 3000 år inden flertallet av jordens människor har uppnått kosmisk bevissthet. Så är det alltså ett nytt, helt nytt tillbörelseplan, så blir det ett paradis på jorden. Alla älskar innan och så vidare. Men i en övergång där så säger Martinus att minst de 2-3 sista liv så har vi kommit helt över på det homosexuella stället. För vi vill inte ha någon med tokun att göra. Och så är det homosexuella stället liknar mest alkaligheten i det folkkommande stället. För där finns inte tokun. Och man kan se med homosexualiteten i sin ordviklade form finns det heller inte tokun. Det är ens, det är detsamma kun. Det är så från människa till människa. Men så är det att hvordan får man så en sexuell upplevelse? Ja, det gick genom samlaje. Man kan ju ha samlaje, man kan ha
honom för att församla er homosexuellt, men det är inte det jag är meningen. Det är meningen att vi ska utveckla care time. Och där finns många andra måder att utveckla sexualitet än genom samlaje. Om man inte ska ha barn så har ju inte samlaje någon funktion. Alltså det är penetrationen. Så blir det kärtar över hela kroppens livet. Och det blir alltså också könsorganet. Att man kan få orgasm genom könsorganet. Så det är inte något i vägen att man bor i könsorganet. Det gör man då. Och det har Martinus förklarat tydligt. Men en gång när vi materialiserar livet så kommer ju livet att förändras. Så ska vi inte ha könsorgan. Vad ska vi med könsorgan till om vi inte ska avle barn? Men i en övergång har vi det könsdelen. Och det är det som är redskap för olösningen av den högsta ill. Alltså orgasmen. Så självföljligt beror man på det höga utvecklingsstadiet för kosmisk bevissthet, könsorganen för den sexuella utlösningen. För det man ska bero det man har. Men det vill ju förändra sig. Det är en övergång. Och minst 2-3 liv innan kosmisk bevissthet så är man på det homosexuella stadiet. Och man kommer samman och man har sexuell samkväm genom kärtagen. Och utlösning genom kusser. Men sen i det riktiga maskeriet så blir det kusser. Mm. Så avlöser kusser samlaget. Alltså hela livet blir så fullsomt så den enaste cell vibrerar med den samma fullsomhet som kusserorganen. Så det blir dejligt för det en värd beröring. En värld kärtagen upplevs som den högsta sällighet. Och det är verkligen ett möte med godomen. Det är det högsta möte med godomen. Och det är ju det här ting som människor har svärt vid. Kan man inte undgå bli homosexuell? Varför säger man det? Ja, det är ju för man inte är det här nog. Alltså man kan ju inte veta vad man vill i framtiden. Man vill ju kun det man vill. Man kan inte vilja något annat än det man önskar. Och man kommer inte därhen för man själv önskar det. Och om det inte är genom förförelse och sådär, men det är ju en avspår. Alltså det är ju inte på den måten. Så allt samman där, det är ju dejligt för det är meningen att vi ska älska hinanden, inte komplatonsk, men med hela kropp och själ. Alltså allt samman. Så det finns mycket mer att säga om det här analysen, men jag har prövat att förklara huvudträcken i det. Så det två stora, det som gör att man får tolka det forskelligt. Det ena, det är där man tror att man inte ska ha fysisk sexualitet. Att man är mer åndlig för att man inte har fysisk sexualitet. Det är alltså totalt missförstående. Det skriver Martinus alldeles i boken Logik. I boken Logik skriver han att ja, men Jesu kärlighet, den var då ren. Den var då inte besmittad med något fysiskt. Ja, om Jesu kärlighet var ren så var den också sexuell. För visst var den inte sexuell så var den inte ren. Så fanns det någon form för en antipati. Om man kan ha lyst att komma nära, om man kan ha lyst att möta sina medmänniskor i kärlighet, så är det inte kärlighet nok. Det skriver han. Alltså det ena är det att man har fördomar mot det sexuella. Och man kan inte li riktigt det fysiska och sin egen liv måske. Det andra är att man är bange för att bli homosexuell, men det blir ju man inte för man själv har lyst till det. Men det enda det, så ser man bisexualitet, ja det är ju mer logiskt att man är partisk för det, att man väljer sitt eget kön. Ja, bisexualitet kan vara en övergång, men det är inte det endgiltiga. Alltså man räknar med att man kommer helt över på den homosexuella sidan innan kosmisk bevis. Ja, men så är det. Jag tror att dels har vi det instinktiva fördom och antipati
mot tanken att man skulle ha sexualitet med sitt eget kön. Men så är det också det att när man studerar Martinus så kan man lätt få ledes till att tro att jag är så här högt utvecklad åndligt att och jag är inte homosexuell. Visst, man ska vara homosexuell 2-3 liv innan kosmisk bevissthet, så betyder ju det att jag har minst 2-3 liv tillväg innan jag blir. Men jag är ju så, om det utvecklas så jag står på tärskeln att få kosmisk bevissthet i mig. Och så kan det inte passa. För så är jag ju inte tillräckligt utvecklad. Men Martinus säger att en man kan inte uppnå kosmisk bevissthet. Och en kvinna kan inte uppnå kosmisk bevissthet. Alltså om man såg det så det är totalt missförstått. Kun viss man är fysiskt och mentalt dubbelpolig kan man uppnå kosmisk bevis. Ja, det var hvor mange inkarnationer har vi till kosmisk bevissthet cirka, tror du? Ja, det är ett intressant spörsmål och det är kun spekulation det jag säger nu. Det är kun spekulation. För det Martinus säger att innan 3000 år vill flertalet av människorna här på jorden ha uppnått visuella dubbelpolare, så vill det vara paradis på jorden, alltså en internationell världsstat. Och alla älskar hinanden. Och all kultur, det är inte någon krig, det är inte någon konflikt, det är inte någon, alltså det är en helt annan värld än vi kan föreställa oss. Och det vill finnas där, men för att det ska finnas det så må ju först komma en domedag hvor man fjärnar allt det här med krig och all konflikter. Det kan man komma genom krigen. Krigen spiser sig själv. Alla naturkatastrofer skäber lidelseerfaringarna fjärnar antipati och gör att man inte mer kan nämna och gör det onö. Så om vi nu tänker 3000 år så förklarar Martinus att vi lever, det är forskelligt, man lever minst till fels nu för tiden, men man kan bli syr. Alltså genomsnitt, det finns ju ett genomsnitt för det att några dör allredan som unga och sjukdom och så vidare. Men om vi säger fels så betyder det inte att om man nu är fels så att... men vi kan tänka, och så lever man alltså på rondlig plan som gäst, som en sorts ferie, paradis, innan man föddes igen. Cirka halvfjärs år, måske. Så har vi en cyklus på 150 år, ikke? Det vill säga en fysisk liv, åndelig liv, och så kommer nästa fysiska liv. Så om vi nu säger 150, det är inte så galt. När 150, men någon föddes, det är liksom man sover om natten, någon vågnar alldeles efter 4 timmar och så står man upp och någon sover länge, så vi kan bli längre tid på vanlig plan och det är ju dejligt att vara där, så vi blir inte smittor, vi väljer så här, vi är önskar att komma tillbaka och upplever i den fysiska världen. Det är vårt egen önske. Så om vi nu säger 120 liv. Ja, så blir det 20 liv. Men det är, om man kikar ut över världen så ser man att det är många människor och det är många nationer som är underutvecklade ännu. Det är krig och det är diktatur och det är förtryck. Alltså man ser undertryckelse. Så ser man att de människor, de behöver ju mer tid. De ska uppleva mer lidelseerfaring, för ellers kan de inte bli humana. Det är genom lidelserna som man blir human. De ska spisa av kunskapens trä, så att de kan lära skälla mellan gott och ont, bättre och färg. Nå, är man någorlunda human, eller har de idealer att jag vill då hellre lävär med att kriga, jag vill lävär med att vara soldat, jag vill inte dräpa dyrene, jag spiser hellre vegetarisk med, och jag vill medverka till en
en bedre kultur hvor, hvor mennesker de passer på hverandre og hvor man tenker på sin neste og hvor man kan elske ikke kun sin familie men alle mennesker, at man er sympatisk innist, så har man måske altså min spekulasjon måske 10 inkarnasjoner. Og er man riktig tomært utviklet, så har man, altså det var minst, jeg ville nok tro det var minst 1000 år innen det første med kosmisk bevissthet er ferdig her på jorden. Altså at det er oppnått kosmisk bevissthet. Altså noen sier 200-300 år, jeg tror nok det kan være opp til 1000 år. Hvor mange inkarnasjoner er det så på 1000 år? Om det er 20 på 3000 år. En tredje, en 20. 7, måske. Ja. Og noen, de som er allra mest høyt utviklede, og det er ikke et spørsmål om karriere, at man skal konkurrere, hvem er høyst utviklet. Det er den som vil være det andres tjene, som er den høyst utviklet. Det er den som ikke vil merkes, som ikke vil være den som alle beundrer. Den som vil helst være kærlig i det skjorte, er den som er høyt utviklet. Det er ikke den oppsatte direktør, eller den konge, eller noe til den stilen. Ja, så har de måske 5 inkarnasjoner. Og så finnes jo de som er mange høyt utviklere, også homoseksuelle, kulturelle personligheter, og genier i kunst og videnskap, og så videre. Så man ser det at jeg tror ikke det er 3000 år for de mennesker som allerede nå har hun med meg ideelle. Så vi begynner å kunne telle det liv som er tilbake. Men man skal ikke bekymre seg om det, for vi lever her og nå. Og man skal leve i balans med den mentalitet som man har her. Og det jeg har sagt betyder jo ikke at om man nå har lyst å få barn og familie, så skal man ikke levere for det. Altså, skal vi fødes barn? Skal vi fødes barn? Ellers så går jo reinkarnasjonen og utviklingen i stå. Men det finnes jo massevis av mennesker som gjerne ønsker å bilde familie. Og det er da utmerkt, og er det humane foreldre, så er det også utmerkt. Men man skal ikke føle seg tvunget til det, om man ikke lenger har lyst. Man behøver ikke bli gift, man behøver ikke få barn, men så skal jo man levere med å skaffe barn. Så kan man godt leve sammen alligevel, enten med det motsatte kunnet alligevel for at man ikke er ferdig med den lysten, eller også at man begynner å tiltrekke sitt eget kunn. Det der med kyssets udvikling, jeg ved ikke om I kender det. Der findes en film eller en bog, der hedder Den Hvide Masai. Jeg ved ikke om I kender det. Den Hvide Masai. Masai, det er sådan en kriger, sydafrikansk kriger, og det er autentisk. Det er, jeg vil tale om kyssets udvikling. Ja. Det er det, jeg vil komme ind på, fordi ja. Nævnte du lige. Ja. Ja, det kommer til et spørgsmål. Ja. Den pige fra Hamburg, en ung kvinde, der bliver forelsket i Sydafrika i en Maasai-kriger, ja. Og bliver gift med ham og kommer ind i landsbyen, og det bliver jo rigtig vanskeligt for ham, at hun kommer fra Vesten, og han kommer dernede fra, ikke? Ja. Stor spyd i hånden, og, altså rigtig kriger. Ikke? Ja. Og så ser man jo i den autentiske historie, at så skal de jo være sammen seksuelt. Ja. Men han har jo aldrig kysset. Ja. I hele den stamme har man aldrig givet kys. Nej. Aldrig nogensinde. Det er helt fremmed. Ja. Og han bliver helt chokeret over det. Og hun bliver jo chokeret, fordi han ikke vil kysse hende. Ja. Hun opfatter det som afvisning, ja. Og han opfatter det jo som overgreb eller ja. Sådan noget. Ja. Altså, det bliver sådan meget mærkeligt. Ja. Og så det er jo fordi, Martinus taler om berøringsseksualitet. Ja. Og han er jo, de rører jo heller ikke i seksualiteten. Nej. De parer sig, han parer sig med en ligesom en hest. Ja, ja. Ja. Og det er bare det. Ja. Og så er det færdigt, og så slut. Og hun står der og kigger, hvad foregår. Og hele den der seksualitet, altså, de lærer så, det der sker sådan en forvandling med det par der, at han overtager den der berøringsseksualitet, og bliver sådan mere
ikke så krigerisk mere. Nej. Og det betyder jo, at han bliver nødt til at aflægge alle de der Masai-dyder. Og så bliver han jo faktisk udstødt af stammen. Nå. Så de bliver jo nødt til at forlade stammen, for han kan ikke være der mere. Fordi han er jo ikke en rigtig mand mere. Nej. Og det bliver jo rigtig voldsomt. Og så til sidst, jeg kan ikke huske, hvad den ender med. Men det er hele tiden det med kyssets udvikling og berøringsseksualitet. Ja, ja. Der er nul berøringsseksualitet. Ja. Der er nul kys. Ja. Og det er meget dyr seksualitet. Ja. Men de finder ud af det hen ad vejen. Jeg tror, den ender lykkelig, så vidt jeg husker. Men det er bare det er voldsomme kulturforskelle. Ja. Kan du sige noget om det der med berøringsseksualitetens udvikling og alt det der? Nej, men det er jo meget interessant, det du fortæller. Og det kan jo forklares med Martinus analyse. Mm. Det er jo det, at det er lige præcis som du siger, at dyrene, de kærtegner jo ikke hinanden. Ja, altså det kan godt være at moder, altså når de har fått dyrunge, så er det en viss form for det er en sociell, altså man knytter socialt, men normalt sett så har ju ikke dyrene noe behov for kærtegner. Men det er klart at om man hosdyr og så videre, så kan man lære dem. Så får ju det lyst till upp det att det är behärligt, och det ser också upp till det människor som har det öarna. Alltså det blir någon form för ideell, eller alltså någon sorts ängle för dyren som plöjer. Men så är ju det att när mentaliteten utvecklas, så utvecklas också följsamheten i lemet. Man ser hos dyren, de förändras, alltså man har ju den biologiska evolution, så märker man att det är forskjellige raser och det är en langsam utveckling och det sker alla möjliga förändringar. Men så har vi fått en Volkswagen-typ till organism när vi står på två ben i mitten av dyreriet, så är det liksom Volkswagen som kom i Kenner, den bilen. Mm. År efter år, det samma ord, alltså den förändrades lite måske, men man kunde genkänna det var Volkswagen. Nu har vi inte den mer, för nu har det blivit en annan, men det var många, många år. På samma måde kan man säga att vi behåller den samma. Man kan inte se om en människa är mer eller mindre utvecklad genom att den har häl eller päls eller att den har horn eller huvudtänder. Så man kan inte till det yttre. Men lite kan man, måske. Alltså det är ju det att vi blir mer finfölande. Vi blir mer, alltså det blir en, kroppen blir inte så grå. Alltså det blir mer följsam. Och man upplever behavior kärtegn. Det utvecklas sig, för det i mentaliteten utvecklas. När man blir mer följsam mentellt, så blir man också mer följsam rent fysisk. Ja. Och så utvecklar sig kärtegn, lyssnar till kärtegn. Och han säger bara det att man tar hånd. Nu har ju det skett en period med covid där att man tör inte börja innan. Och så man har måske lyssnat till knor, så man har måske lyst till en lille kuss eller så med vänner, alltså. Men det där utvecklar sig hela tiden, för det är någonting som växer inför. Och så blir hela kroppen, den blir så följsam, så det blir helt naturligt att kärtan. Vi har ju också det där att många människor, de kan gott bli massage och så vidare. För det blir ju ett behov efter beröring. Och icke kun med äktefälle. Alltså man ska nog passa på, man ska ju hålla moralen. Så hvis man är i äktenskap, så ska man inte bry sig om löften. Men är man fri människa, så ska ju det parter. Vi ska ju snacka samman om vad det egentligen är. Hur det tänker. Jag tänker att det där med berøringsseksualitet. Hvad hedder det? Berøringsseksualitet. Nu er jeg selv helingsmassør, har været i 25 år. Det der er ved det, at Martinus, han skrev en artikel, der hedder Hjertets Dannelse. Yeah. Og den handler det jo meget om, at vi tænker eller føler med hjertet. Altså det er jo ikke bare med hjernen, vi tænker. Og
man ved jo fra, jeg tænker, at vi åbner jo hjertet, jo mere udviklet vi bliver, tænker jeg, så jo bedre bliver vi til i længere perioder at have hjertet åbent, i stedet for at vi har lukket hjertet. Også i vanskelige situationer, altså at håndtere det. Og det, man ved jo inden for den øst, den der, hvad hedder det, filosofi fra Østen, der ved man jo, at jeg er uddannet i den, så jeg ved det, at hjertechakraet korresponderer jo på huden. Alle chakraerne, de 7 chakraer, de korresponderer jo på forskellige knogler, muskler, alt muligt. Men hjertet korresponderer direkte på huden. Altså, der er sammenhæng. Så det må være derfor, når man åbner hjertet meget, så bliver huden mere følsom. Ingemar? Ja. Eller hvad? Når man prøver at finde en symbol her. Vi har lige 2 i pipeline, men han skal lige have lov. Det er en symbol som där man kan se den här nervförbindelsen mellan könsdelen och hjärnan och nervsystemet. Men kan det vara den? Ska se om det är den. Kan det gå? Ja. Ja. Ja, Martinus förklarar ju hur de olika grundenergier de har sina områden i livet. Och så ser han att i verkligheten så är det en sista rest för intuitionen och kosmiskt bevisst i tidigare spiral, i säljningsrige, som finns som ordlöses genom kunstdelen. Så intuitionen, men vi blir ju inte klokare av en sexuell ordlösning. Men det där sista rest, det är inte kunskap, det är inte erkännelse, det är kun en behagsupplevelse för att sälja i Sverige. Den finns alltså centrerad i kunstdelen. Och så har ju vi intelligensenergin i hjärnan och nervsystemet. Och så växer det med utvecklingen en åndlig nervförbindelse, förklarar Martinus, från hjärnan och nervsystemet neråt, och så finns det en nervförbindelse från kunstdelarna, och de ska mötas här någonstans i mitten. Men det finns ju också något som är farligt just med kundalini-reisen och så vidare. Det är inte något som man kan anbefalla, för man ska inte få se den här kraften. Man ska heller inte pröva liksom att få ner intelligensen i det sexuella på den måten, men det ska mötas, för det den här sexuella utvecklingen, den har 2 sidor. Den har det, alltså dubbelpolheten ger upphov till kosmisk bevissthet, men den ger också upphov till dubbelpolosexualitet. Så man blir bevisst i sin motsatta pol, kan betyda att man upptäcker att man kan älska sitt eget könsväsen som man inte kunde tidigare. Men man upptäcker också, man kan få kosmisk glimt. Alltså så är det en erkännelsemässig ordning av den motsatta polen. Men vi ska se. Ja, forskellen mellan det är att vi har inte styr på energierna här på den symbolen. Alltså vi är i obalans, för det är vad säger man, det är moder, alltså det motsägande. Nej, det är smutsiga, alltså beskitt, ja, för det är inte i renkulturen, så ser vi moder. Här ser vi det fullkomna, var alla energierna är på plats, och så mödes det här med en naturlig utveckling i mitten, i hjärtat. Och så sker det en permanent förbindelse mellan hjärneregionen och könsregionen. Och så blir alltså intuitionen och sexualiteten förenas. Och det blir ju det kosmiska bevisst. Och det hänger ju också samman med följsamheten och berörings, alltså med kärtan, lyssnar till kärtan. Alltså det blir ju ett behov som blir det så viktigt som med och dricker.
Så det är inte något att försvinna, det växer hela tiden. Och det är inte meningen att vi ska leva i celibat eller att vi tror att vi är andligt ovicklade. För så saboterar man sin... Alltså det var ju tidigare, i otroligen var det nödvändigt att de som var discipler till någon god, alltså de var ju nöjda till att koncentrera sig på det han hade av det här ord. Alltså man kan inte gå omkring och bli förälskad om man ska gå i lära hos någon. Så var det alltså celibat, men det betyder ju, alltså det där med munker och vismän och sånt där som blev i celibat, de kan ödelägga hela sin mentella struktur och så kan det bli avspårat i kommande liv. Varför? För det att det är naturligt att hålla in, alltså det blir en dämning. Man dämmer upp för de sexuella krafterna. Och så till sist så spränger de sexuella krafterna alla dämningar. Och så kan man inte ha styr på det. Det var så han ja. Och så... Ja, det han och Hans. Men jag har bara lige en kort ting, jag vill säga det med det med hjärtat. Ja. Det är därför man i massager kan stimulera hjärtat hela tiden. Ja. Och så massera. Ja. Fordi så blir huden meget bevisst. Ja. Det är ju fordi man bara stimulerar det. Ja. Innan det når dertil. Ja. Okej, Hanne. Det jeg vil nævne, det er alle os enlige, som der bliver flere og flere og flere af, og som ikke ønsker familie. Vi skal være klar over, at vi er nødt til at påtage os opgaven med at stimulere huden, så vi ikke kommer til at give os selv et unødvendigt handicap via hudsult. Via? Hudsult. Ja, og det synes jeg, der er for mange, der ikke er opmærksomme på. Vi skal sørge for ikke at komme ud i den situation med hudsult. Det er et handicap, vi ikke behøver, hvis vi er bevidste. Ja. Har du kommentar til det? Nej, men det er jo helt rigtigt, men det skal jo... Alltså det är ju samtidigt att man ska passa på att man inte blandar det med förälskelseenergin och det gamla. Det gamla och det nya, det är två forskjellige. Alltså formålet med det nya, det är inte det här att man ska förälska sig och bilda ett par. I framtiden så är vi fria människor och så kan alla älska innan orden. Det är gott att svimma. Hans. Ja, i virkeligheden var det hudsult, jeg vil gøre opmærksom på dansk enkelt. Ordet hudsult er blevet et almindeligt ord til manges overraskelse. Men det her, og det har været der hele tiden omkring en massage, så bliver man jo, det er jo en form for healing. Det er jo, der er jo et helingselement i massage under andre omstændigheder. Ja. En energi fra en person til en anden. Ja. Og så skal jeg... undtagelsesvis lige bruge en lille detaljering fra Edgar Cayce, som siger, at alle burde have massage en gang om ugen. Ja. Alle. Og han siger yderligere, at halvdelen af psykiske problemer, patienter i institutioner, ville være væk. Der er faktisk lavet forsøg den vej i nyere tid her i Danmark, ja, som viser, at det er tilfældet. Ja. Også med udsatte grupper. Bumser, narkomaner og så videre. Hvis man giver dem massage, så får de et meget bedre liv. Ja. Præcis. Det er derfor, jeg våger at kalde det et handicap. Hvis man forsømmer kroppen, man forsømmer huden, ja, som egentlig, så risikerer man at pådrage sig et sådan handicap. Mm. Og jeg synes, det er så alvorligt, så det er orden, jeg kalder det handicap. Kate? Hanne, du har ret, men jeg tror altså ikke kun det er blandt enige, fordi man kan jo nemt blive der i det, og det ikke bliver rørt. Jeg taler altså ud fra den situation, som jeg kender til. Ja. Altså, jeg har været enlig siden 85 og været nødt til at opdage, at jeg forsømte kroppen. Jeg var nødt til at give den opmærksomhed. Jeg har været mand til i alt mit liv. Alt det, jeg ikke så i spejlet, det havde jeg ret til at forsømme. Der må jeg jo erkende, nej, det har jeg en del set. Altså Kate, jeg fik ikke rigtig fat på, hvad du siger. Jamen, det var måske bare sådan lidt provokerende, fordi der er mange ægteskaber,
jo heller ikke røre ved hinanden. Altså, ja. Ikke? Så de er jo egentlig, som der blev sagt bagved, at alle, ikke bare enlige, men alle, også dem i, ja. Ja, i parforhold. Helt rigtigt. Ja, klart. Selvfølgelig. Men det er helt rigtigt, Kate. Hvis man ikke har en aftale om noget, ja, ja. Udenfor. Ja, ja. Ellers bliver det som Maasai-ægteskab. Ja, ja. Rigtigt, det kan jo både være udenfor dem, der lever solo, eller dem, der er i parforhold. Parforholden kan også være helt kolde, jo. Ja. Det kan sagtens ske, jo. Det kan jo komme ind i perioder, hvor det alt, der sker ingenting. Og derfor så er det jo lige så vigtigt, og det er meget vigtigt, at det enkelte menneske har jo selv ansvar for det. Det er jo ikke noget, man kan gå ind og sige, at det er samfundets skyld eller noget. Det her, det er jo ens helt personlige skyld eller ansvar, at man går ind og tager hånd om det der. Det er jo ligesom dyrene, de går rundt og nusser til hinanden, og det er jo meget sundt, at folk går rundt og rører hinanden. Ja. Altså, sådan så, at kroppen er levende.